betar ju ganska mycket naturbetesmark. Jag förstår att du ser det som en resurs i din verksamhet. Ja, det gör jag. Ja. Hur kan du förklara mer varför det är en resurs? En resurs är ju att vi kan använda den marken till beten och att vi kan använda åkermarken till att skörda foder för djuren. Och sen är det en ekonomisk resurs också. Och stöderna är baserade så. Om du inte hade haft naturbetsmarker eller tillgång till naturbetsmarker, hur hade din verksamhet sett ut då, tror du? Lite mindre produktion för att det är problem att få tag på åkermarken. Ja, precis. Hur upplever du att samhället här ser på att du betar naturbetsmarkerna här till? Mycket positivt. Ja. Inga klagomål på någonting. Bara positivt. Ja. Djuren nära in på. Ja. Ja, det är positivt. De ringer och frågar då. När kommer djuren? Ja, härligt. Ja, bra.